Om vi tittar på de verk som finns här så är de verk som på olika sätt speglar landskapet. Det svenska landskapet, men också identitet, vad som konstituerar identitet och på vad, olika sätt vi upplever och förstår landskapet. Om vi tittar framför oss här så ser vi kanske ett av de mest kända landskapsbilderna i Sverige. Detta är Elisabeth Hasselberg Olssons verk Minnet av ett landskap, som är den 9x5 meter stora väv som hänger i riksdagens plenisal. Vi har även från Handarbetets vänner lånat in det vävprov som gjordes i samband med att den installerades då 1983. Och det är alltså en väv som är väldigt poetisk i sitt bildspråk, ett reducerat bildspråk, men den är också vävd av 200 olika nyanser av lin som också kommer från olika delar av Sverige. Vi kan fortsätta bort här och titta på konstnären, den baskiska konstnären Ibon Arenberi. Så det vi ser här nu då, det är alltså att Ibon, som har följt liksom ett gäng baskiska bergsklättrare då, och liksom följt dem i deras liksom arbete och tittat lite på deras liksom sätt som de på något sätt använder sig av berget som en berättelse, berget som ett subjekt för i en berättelse då. Och han har tittat på den pyreneiska bergskedjan mellan Frankrike och Basken, och som också är viktig i den liksom baskiska identiteten. Här borta har vi ett verk av Ann Böttcher som är ett verk från 2003 som heter Yosemite Recollection of Wilderness, som är en diabildsspel, en projektion med tillhörande sittmöbel. Det är alltså fotografier från en resa som konstnären gjorde i tidiga 2000-talet genom då den klassiska nationalparken Yosemite. Konstnärens ambition då, alltså på de olika sätt ifrågasätta hur vi använder oss landskapet i liksom en idé kring ett ursprungligt landskap, eller hur vi drömmer om ett landskap eller begär ett landskap då. Utställning också konstnären Lasse Lau, som har vi visar en dokumentation av ett verk som han gjorde i Ørstedtparken i Köpenhamn, en cruisingpark för homosexuella män, där myndigheterna i princip tog bort all vegetation i parken för att få bort cruisingen. Och vad Lasse gjorde då var att han som en liksom symbolisk handling planterade nya buskar då. Där är Runo Lagomarsino, en konstnär som är baserad i Malmö, som har, han visar också ett diabildspel. Nära Folkets park i Malmö så finns det de här reklamskyltarna som sitter så pass nära marken att de också går att gå väldigt bra för medborgarna att använda lite som man vill, om man till exempel vill skriva meddelanden av olika slag. Så han har dokumenterat dagligen detta på diabilder. Det är ganska intressant, för man kan se då liksom hur det är på något sätt någon slags samexistens av de här företagen med sina liksom kommersiella budskap då, som på något sätt ändå kommenteras. Också en yta som på något sätt också används som enkla meddelanden om man stämmer möten med varandra och så. Den här borta har vi, visar vi en dokumentation av Kungstorgsockupationen 1976 i Göteborg, som är en typ av almstrid, fast som var i Göteborg då. Det var alltså så att man hade under flera år försökt sig på att bygga ett planerat att bygga ett garage under Kungstorget vid Salahallen i Göteborg. November 1976 så forcerade väl, kan man säga, kommunstyrelsen starten av det här bygget. Och, då reagerade alltså miljöaktivist genom att ockupera torget och hindra bygget. Och det blev alltså så att efter 2 veckors ockupation så drog man alltså tillbaka byggandet. Och det finns fortfarande inget garage där. Här bredvid också då har vi förslaget som arkitektkontoret Abaco ritade, och det var det så här det var tänkt, det här förslaget då om garaget. Så det är ganska kul att få visa bägge sidor samtidigt.